Okej. Det här ska alltså vara en skräckfilm. Nej, jag hade två. Okej. Fast den är jävligt äcklig, men ja. Okej, ja. Det här, ja. Nu kommer en droggubbe. Nu. Där sitter kinesen i fönstret. Ja, men det var ingen kul längre. Men det är jävligt äckligt. Det är bara det var i alla fall det är väl han som går där. Det är han. Det var han som gick där. Jag vet. Okej, men jag pratar inte så illa, men det var det som var kul.